Ska du få en liten present här? Jaså? Ja, kanske kan se lite oj, vad som hintar. Oj, oj, skämtar du? Choklad! Jag tror jag ser vad det är för någonting. Varsågod. Nej, men tack. Vad smarrigt. Det kan vi gotta oss lite på, tycker jag. Ja, men det tycker jag. Mm. Vill du ha en ruta nu, eller? Ja, du får öppna. Får jag öppna? Mm. Men vänta nu, jag fick inte upp den. Nej, du, hur fan har du fått in det här? Åh, oh, gud. Mm. Det är ju värsta lappen av er. Hur fan har du fått in den? Gud, vad rolig det är. Tolkar. Riktig magiker. Åh, oh, gud. Ska jag läsa den här nu? Mm. Simon, jag ångrar inte en sekund att jag slidade in i ditt DM. För nu sitter jag här 2 år senare i Grekland och det känns som att jag har vunnit VM. Jag vill känna mig hemma, vart i världen vi än är. I tv-soffan med choklad och vin eller i Kapstaden i famnen din. PS, jag är en gottegris på hög nivå, men ost tänker jag fan inte smaka på. Mm, så ja, det var den lilla dikten. Du har värsta rimmet i dig. Ja, alltså det här var ju man ju född till att göra, liksom skriva dikter. Det märktes att det låg mycket tid bakom dikten jag fick av Matilda. Det var en hel del roliga interna skämt på den och ja, det var kul. Jag blev väldigt glad av det. Alltså, den är ju helt fantastisk. Vi får ändå fira med vad som går. Ja, vi måste fan. Så här kan vi inte sitta. Mm. Det är gott. Alltså, det här är helt himmel. Mm. Tänk här. Om båt. Med den här utsikten. Med dig här. Mm. Jag är jätteglad. Jag har verkligen längtat efter att få egen tid med dig. Mm. Och få veta vem du är bakom den här glada, spralliga som alltid bjuder för sig själv. Mm. Det känns ju som det finns en del där. Mm, det finns det. Mm.